Hitta garaget, han kanske är där. Jag tänkte att ni skulle få berätta lite grann om vad ni har varit med om under sommaren. Det vill ni visst det. Charlotte. Jag ska berätta om när jag och min bästa kompis skulle bjuda våra föräldrar på fest. Om de tycker om det här kan vi göra det fler gånger. Tänk om de blir kära. Ja, varsågod. Jag hoppas att du kan smaka. Supersmak. Jag ska ta lite vin också. Det är Angelica som har bestämt maten idag. Aha, tack. Nej, jag tar bordsvatten. Så. Tack. Skål och hjärtligt välkomna tycker jag. Skål. Skål. Trevligt att vara här. Skål älskling. Jag tycker det känns otroligt roligt att ni är här. Och jag tycker att i sommar så kan ni ju komma ut och hälsa på oss i våran stuga också om ni vill det. Skulle jag tycka det var jätteroligt. Har du med i tandborsten nu? Det är jättefint precis vid vattnet. Har ni bastu också eller? Nej, tyvärr. Titta här då. Titta vad fint. Vilka små änglar. Har ni gjort dem själva? Jo. Är du säker? Ja, jag har inte gjort det. Vad duktiga ni är, säger. Ja, vad fan. Ett glas ska man väl... Jag skadar ju inte. Nej, självklart inte. Skål nu! Bengt. Ja. Barnen är här. Ja, sköt dig själv och skit i andra. Det går bra det där. Tack. Vi kanske ska börja röra oss hemåt. Skål. Nej, men gå hem först. Jag stannar lite tag en skriv. Drick inte när barnen är här. Sköt dig själv, säger jag. Fan, skit i dem. De bryr sig väl inte om vi gör det kul, eller hur älskling? Pappa dricker lite och är glad. Fan, släpp loss. Var lite roligt. Jag går hem nu. Det är säkert att du vill sova över. Du behöver inte göra det när du vill. Vad i helvete? Fan håller du på med? I klart att jävla fyskar du ut! Du jävla hora!
Jag tror att det där är din pappas skor. Hej då. Förlåt. בעייתית, אלא גם של הנהגה ישראלית, בעייתית משום שהיא הולכת בעקבות קונצפציה לא טובה. אילו אריק שרון, שהוא מנהיג מאוד יציב ובעל תמיכה רחבה,